Ett väldigt vanligt sätt att använda sig av widgets på är att göra en widget som hämtar in data som är extern, det vill säga data som finns någon annanstans. Jag tänker mig att om vi har exempelvis en plats som ger mig, säg skämt för att ta något exempel, eller någon lustig dagens bild av något slag, så vill jag göra en widget som använder den här och ritar ut det här på min sida. Det jag vill göra med är basen för en JSON-widget, så jag tänker mig att vi vill göra oss en widget. Och den här widgeten ska hämta hem en JSON-fil innehållande något som vill visa upp. Så dags att koda ihop basen för en JSON-widget. Vi tar oss till min webb... Förlåt, vad heter det? Filhanterare heter det, tack. Så, tar det till filhanteraren och skapar oss en ny mapp som vi kallar för CMS7 Widget Base. Så CMS7 Widget Base blir namnet på den här widgeten som jag ska göra. Jag kopierar namnet, hoppar in i mappen och gör mig en ny fil med det där namnet .pop. Så, här ska bli i min pluginsmapp, så har jag gjort mig en mapp och en fil som heter CMS7 Widget Base. Det här ska bli basen för den widget som vi ska göra nu. Den här widgeten ska hämta in JSON-data och visa upp JSON-data. Men vad är det där JSON-data för något? Vi tar ett exempel på det där. Hoppa till den här tabben i webbläsaren. Här har vi ett API. Vi kan se adressen till API. Det här är ett mycket enkelt API. v2.jokeapi.dev/joke/pan?type=single. Så där är adressen till det här API. Om jag trycker på reload-knappen nu, så kommer det ett annat skämt. Varje gång jag trycker på reload-knappen så kommer ett nytt skämt. Och precis det vill jag använda mig av. Det här som vi får som svar när vi använder den här tjänsten är en JSON-fråga. Jag ställer en JSON-fråga till ett visst API. Och ta bort den där. Mitt API i det här fallet är adressen till den här. Det här blir mitt API. Om jag ställer en fråga till den här API, till den här adressen, så kommer API att svara med något. Det den svarar med är en JSON-fil. Vi ser att det är en JSON-fil. Den börjar med en måsvinge, slutar med en måsvinge. Den har ett värde, kolon, en key, kolon, ett värde. Key, kolon, värde. En av dessa key är en key som heter joke. Och value på den där är en skämt, ett skämt helt enkelt. Jag kan dessutom se att om vi går in en nivå i min JSON-fil så finns det någonting som heter flags. Och flags är en lista över olika flaggor som just det här skämtet kan ha. Om jag till exempel bara vill ha religiösa skämt, så kan jag då söka i mitt API efter just true på religious, så att jag bara får religious skämt. Hur ett API funkar läser man i dokumentationen för API. Alla API funkar på olika sätt. Jag tänkte mig att vi ska nu göra en widget som inte skriver ut något vanligt, utan helt enkelt hämtar en JSON-fil, exempelvis den här. Läser in den filen, plockar ut exempelvis den där raden som vi är intresserade av och skriver ut den där. För att göra det här lite roligare så kan vi väl använda oss av en stilmall också.
Så här är adressen till mitt API. Den kommer jag ihåg. Här är webbsidan och här borta på webbsidan vill jag ha mitt API. Så vi hoppar tillbaka till den här och ser att vi har skapat basen för våran widget i alla fall. Vi behöver nog en stilmall också. Kan vi ta stilmallen sen. Vi tar och börjar med att redigera våran fil. Här är vår fil som vi vill göra och till att börja med så skapar vi någonting som vi kallar för CMS7 Widget Base. Vi lägger på lite description och säger en viss author på det där också. Så, det första vi vill göra är att berätta att vi faktiskt finns. Så vi säger add action, hookar på widgets init. Och när widgets init inträffar registrerar vi oss själva och kallar oss själva för widget base. Det här är ett API, eller rätt sagt den här filen som vi tillverkar nu ska bli basen för ett API. När du gör det här så vill du naturligtvis byta ut alla dessa base-grejer mot vad det egentligen gör API-t. Alla API kan ju inte heta widget base trots att det är kanske en kod som vi kan tänkas utgå ifrån. Men döp om alla klasser och sånt där till någonting som passar ditt API. Om du gör ett joke API så döp om det till joke. Om du gör ett något annat API, något API som använder kattbilder så döp om det till någonting som har med kattbilder att göra. Så. Vi har registrerat att vi finns och det vi vill göra nu är att skapa oss en klass. Vi kan väl kalla klassen för exakt samma sak som vi registrerade den. Vi kan kalla den för något helt annat också om vi verkligen vill att saker och ting ska gå helt fel. Klassen WidgetBase extender ju naturligtvis WP Widget i vanlig ordning. Vi använder funktionalitet som finns i moderobjektet WP-widget i den här widgeten. Första grejen vi vill göra är vår konstruktor. Så på vanligt manér gör vi en fil, en funktion som heter --construct. Där vi säger till moderobjektet, vår förälder WP-widget, att här finns en ny widget som heter WidgetBase. Vi döper om den här till CMS7 WidgetBase så att vi lättare kan hitta den här. Description på den här, samma som description där uppe, ungefär basfunktioner för ett API-anrop i en widget. På samma sätt så hämtar vi in en stilmall och stilmallen får vi döpa till widgetbasestyle.css. Också en grej att komma ihåg. Så där, det var konstruktorn det. Efter konstruktorn har gjort sin grej så kan vi väl ta och lägga in update-funktionen. Vilken ordning vi gör funktionerna i spelar ju naturligtvis ingen roll. Vi tar och gör det i den här ordningen idag. Snygga till koden. Jag kan inte läsa kod som inte är vacker skriven. Så där, då blir den också vacker. Min update-funktion är tämligen enkel. På samma sätt som förut så kan man i det här fallet bara byta titel på widget. Så jag skriver in koden som helt enkelt behövs för att modifiera titeln på den här sidan. Vi ska ha fler funktioner. Vi kan väl ta och kasta in funktionen som hanterar själva formuläret på sidan. Även den bör vara ganska enkel. Formuläret på sidan ser ut på det här sättet. Vi tar in en instance. Vi använder escape attributes för att plocka ut och ta bort farliga saker i den här eventuellt. Jag gör en label och i min label så tittar jag på widgetens title med hjälp av getFieldID. Jag plockar ut fieldID och fieldname på den här och skriver ut value title på den här. Inga nyheter i det här fallet heller. Nu kommer vi till den funktionen som faktiskt gör jobbet. Vi kan väl ta och lägga den funktionen här.
Så, funktionen som gör jobbet då. Funktionen som gör jobbet heter widget. Vi börjar med en bit av funktionen som ser ut på det där sättet. Funktionen widget är ju den som är ansvarig för att rita ut saker och ting på skärmen. Det är det vi använder just widget-funktionen till. Vi har update-funktionen som har hand om uppdateringarna. Vi har form-funktionen som hanterar hur formuläret ser ut. Nu sätter vi igång med widget-funktionen som ser till att lösa hur det ser ut på skärm helt enkelt. Tar och snygga till den här funktionen också. Jag snyggar som ni ser alltid till funktionerna för då blir det så mycket lättare att hantera alltihopa. Okej, där vill jag pasta in en URL. URLen som jag vill använda mig av är URLen till mitt API. Vi kopierar nämligen URLen. Jag ser att det funkar i webbläsaren. Jag markerar URLen och kopierar den där copy på URLen. Hoppa tillbaka till min kodeditor och pastar in URLen. Så där är URLen som jag vill använda mig av. Det är URLen till mitt API. Jag använder sedan funktionen FileGetContents för att hämta hem den här URLen. Jag hämtar hem den i form av en textfil helt enkelt. En textfil som lägger sig i internminnet så den behöver aldrig sparas eller liknande. Den blir helt enkelt en variabel. Sedan använder jag en funktion som heter JSON decode på den här saken som jag precis laddade hem. JSON decode kommer att läsa den här filen och titta och försöka identifiera JSON-saker i den här filen. När vi har laddat hem filen kan två saker hända. Antingen blir det inget svar, det vill säga contents är tom. If icke contents, det vill säga det finns ingenting i svaret. I sådana fall så tar jag och skriver ut helt enkelt. Det blev ingenting, tomt svar helt enkelt. Ingenting laddades hem. Men om det nu så är att saker och ting faktiskt fungerade och jag faktiskt lyckades att öppna mitt API och ladda hem någonting så händer följande. Else, vi har fått ett svar. Någonting har hänt. Det jag vill göra är att använda strip tags för att ta bort eventuella farliga saker och hämta ut saker som jag fick i mitt JSON-svar. Vi återkommer till den här raden. Efter det vill jag skriva ut before widget i vanlig ordning. Before title, själva titeln och after title. Jag vill avsluta avsluta POP-delarna och skriva ut en div-ruta med någonting i. Okej, nu hoppar vi tillbaka till rad nummer 37. Vad får jag för svar? Jo, om vi tittar i webbläsaren så ser vi att vi får ett svar innehållande joke. Och den har ett värde. Så istället för namnet exempeltext så är det ju joke som jag vill ta fram. Och joke ligger i en del av den här JSON-filen och det är joke som jag vill hämta ut. De andra sakerna här, de andra klammerparenteserna kan vi hämta in om vi ska hämta in någonting som ligger en nivå ner, två nivåer ner, tre nivåer ner, fyra nivåer ner och så vidare. I det här fallet så vill jag hämta in saker som ligger en nivå ner endast. Så jag hämtar in joke-variabeln och sparar undan den i variabeln joke. När jag sedan ska skriva ut så vill jag använda mig av den här variabeln för att skriva ut just det som jag hämtade hem och plockade ur min JSON-fil, det vill säga echo joke. Eftersom joke är variabeln som lagrar mitt skämt. Div-lådan kan väl också kallas för, vi vill inte kalla det för joke igen. Vad ska vi kalla den här för? Helst inte joke. Ja, jag tar joken så länge. Du får döpa den till någonting som är bra istället för det jag skriver. Så där, på det sättet så kan vi då med hjälp av den här URLen
hämta in en viss URL, dekoda den som om det vore en JSON-fil. Om det sen kom något svar så använder vi, vi plockar ut vad det är för del i det här svaret. Contents är ju en variabel, en stor variabel innehållande massvis med siffror. Vi letar efter raden som heter joke, och den här raden som heter joke tar vi helt enkelt och sparar undan. Vi kan väl ta och titta på det där, så vi sparar filen och kikar på hur den ser ut. Kom på att vi har ju en stilmall som vi behöver också. Stilmallen, vi tar och skapar våran stilmall. Och stilmallen skulle heta, vad var det nu? Widget base style.css. Hoppas jag skrivit rätt namn på den där. Kan redigera den filen och pasta in lite stilmall. Jag vill ha en bakgrundsfärg som är en linear gradient ifrån något vitt till något gråaktigt. Och sen så har vi ju skapat oss, den heter inte exempeltexten, heter joke, och den ska vara i fet stil, mitt skämt. widget-base-style.css, och om vi kikar på vad det är för fil som vi hämtar in, så är det widget-base-style.css. Vi hoppar till webbläsaren och tittar om det här funkar. Gå till dashboarden, plugins, install plugins. Se nu att jag har fått ut en CMS7 widget-base. Vi aktiverar den. Inga felmeddelanden, så vi hoppar till Appearance och Widgets. På första platsen vill jag ha min widget. Jag söker efter CMS7 Widget Base. Lägger in den. Jag får skriva in en titel på min widget. Kan skriva in titeln skämt. Skämt helt enkelt. Kort och gott. Update på den där. Och hoppa till sidan. Vi ser nu här att jag har fått ett skämt. To whoever stole my copy of Microsoft Office, I will find you. You have my word. Kors, vad roligt. Om jag reloadar min webbsida så ser jag att jag får ett nytt skämt. Och jag vet inte hur snyggt det var med den här linjära gradienten. Men i andra sidan så ser vi att det faktiskt funkar att hämta in våran stilmall. Så varje gång som jag reloadar den här sidan så kommer ett nytt skämt att komma ut på skärmen. Allt det här fungerar på grund av att jag har en URL till mitt API. Jag hämtar in API:t och skriver ut API:ts information. Om jag så att säga skriver fel, om vi skriver någonting som inte finns, spara det där och reloadar våran sida, så kommer det inte ut någonting. Det borde stå tomt svar i den där om jag tycker rätt. Vi kan väl ta och visa sidkällan eller granska komponenten i alla fall. Ser att skämt och här dyker inte upp någon text. Så den här fungerar bara när saker och ting fungerar. Varför blev det ingenting? Vi kan väl kika på våran kod. Den borde ha detekterat att det inte blev något svar, och den borde ha skrivit ut error, tomt svar, tycker jag. Men jag tycker å andra sidan ganska mycket. Så på det sättet så kan vi göra en generell widget, och hoppas ni är med på att om det är någonting helt annat än bara ett skämt som vi ska visa upp, så behöver vi bara ändra URL:en för att ta oss till en helt annan plats och plocka ut de värdena som vi på den här platsen är intresserade av. Ordet exempeltext är troligen någonting som vi inte vill ha kvar i versionen som vi är färdiga med. Så på det sättet så kan vi helt sonika göra oss en bas-widget och sedan lägga till det API som vi vill att widgeten helt enkelt ska göra. Precis det hade jag hoppats på. Tack för mig.